Vi avbryter detta program för att visa Kurage den hariga hunden. I huvudrollen Kurage den hariga hunden. Övergiven som valp hittades han av Märta, som bor mitt i ingen stad med sin make Hjalmar Hösson. Men läskiga saker händer i ingen stad. Det gäller för Kurage att rädda sitt nya hem. Dumma hund, du har skämt ut mig. Lilla Märta. Kurage, så duktig du är som har målat om min stol. Den snabbtorkande färgen är fantastisk. Detta är ingen stats katastrofvarningssystem. Vi avbryter detta program för att utfärda en tornadovarning. Detta är en tornadovarning. Varning för tornado. Kära någon, en tornado. Bäst vi går ner i källaren. Och kära någon, jag sitter fast. Kurage, jag trodde du hade snabbtorkande färg på min stol. Snabbtorkande film. Åh nej! Kurage, skynda dig! Bäst du letar rätt på Hjalmar. Jag vill gå till godisbutiken. Jag vill köpa leksaker. Jag vill se på TV. Jag vill gå på zoo. Jag vill gå och bada. Och jag vill ha en ny docka. Och jag vill ha en ny framtand. Och jag vill ha tebjudning. Och så vill jag ha finkläder. Jag kommer inte att gilla det här. Jag är törstig! Okej, strax tillbaka.
Märta, vad ska jag nu göra? Vad tusan ska jag göra? Hej, jag heter Märta. Jag är bara 3,5 år. Vem är du? Va? Jag vill ha ett påskägg, jag vill ha ett påskägg, jag vill ha ett påskägg! Nej, sluta! Jag är hungrig! Okej! Äckligt! Det ska inte vara så där! Vad är det för fel? Mindre ost! Makaroner! Mindre makaroner! Mer ost! Mer ost och makaroner! För mycket makaroner! Perfekt! Jag avskyr makaroner och ost. Kom igen! Lek med mig! Lek med mig! Hör nu, kliv av den där! Du kan slå dig! Du ser för roligt! Vad håller du på med, hund? Var är Märta? Jag heter Märta. Jag är bara 3,5 år. Vem är du? Va? Vad gjorde du så för? Hoppsan! Okej, nu räcker det. Gå till ditt rum! Jag vill inte gå till mitt rum! Allt ska bli så bra. Okej. Gissa vad jag hittar. För att få tillbaka den gamla Märta måste du sätta henne i en tornado som snurrar i motsatt riktning. Kan tornado snurra baklänges? Bara på södra halvklotet, dömskalle. Ända så långt bort? Argentina, Chile, Ecuador, Peru, välj själv. Personligen uppskattar jag kyckling tandoori i Sri Lanka. Va? Jag står inte heller ut längre. Lycka till. Sluta! Sätt mig nu! Jag är törstig. Jag är hungrig. Jag är snurrig. Jag mår illa. Jag måste spy. Måste kräkas. Ursäkta, kapten. Har ni några snaddars på påsar med salta nötter? Krasch! Inte visste jag att du kunde köra flygplan. Märta, var är min middag? Kapten,
Kurage, du är en sån god chaufför. Men du behöver öva lite parkering. Detta är ingen stads katastrofvarningssystem. Tornadofaran är över. Det enda vi behöver oroa oss för nu är jätteflodvågen som forsar fram över... Åh nej! Den store Fossili. Teater som helst, lilla damen. Det fullkomligt unika Fossilis magiska teater. Den store Fossili till eder tjänst. Och jag tar min världsberömda magiska teater ända hit till ingen stad, bara för er. Ooh, så spännande. Jag har min TV. Bellissimo! Teatern, hon dig lockar, va? Ja, fråga skådespelarna. Skådespelare? Ser inga skådespelare? Ah, bara lugn. Det var själva magin. Har ni aldrig drömt om spänningen att stå på scenen? Har ni inte drömt om att ta på dig smink så får alla livets bekymmer att försvinna? Har jag rätt, va? Äpp! Jag är för blyg. Nej, jag tror du kan bli färna. Tror inte du det med? Äpp! Då bara kliva upp på scenen. Du hör applåderna, jublet, förtrollningen. Alla bekymmer borta. Och sen, du stannar för alltid. Inte kan väl jag? Inte vägra Fossili hans största njutning att se teatern börja leva. Kära nån. Nå, då säger jag repliken. Räven rev en annan räv. Det I alla applåderna för mig. Bara för dig. Men var är... Publiken är alltid här. Och jubla alltid för dig. När jag var flicka höll jag på lite med jonglering. Märka, du står här och gör det till låtlöje. En naturbegavning. Jag, den store Fossili, erbjuder er Hjalmar och Märta att vara med i min magiska teater på vår världsturné. Vad vinner vi på det? Ni blir rika. Då, ge mig din autograf nu, va? Det här är er egen loge. Make-up. Kostymer. Och ett
manos. Mamma? Publiken, hon älskar den. Du känner magin, ja? Och när du vill känna den magin, du vill aldrig mer lämna scenen. Och sen, du vill aldrig mer lämna fossilen. Nonsin. Vi var redo för nästa scen. Du var med här också. Allihopa, plats på scenen. Föreställningen kan ta sin början. Mina damer och herrar, den store Fossili bjuder till ert nöje och underhållning. En enkel familjescen. I rollerna Hjalmar, Märta och den söta lilla voven. Dumma hund! För Fossili, alla spelar upp en roll, så att Fossili får skratta. Nå, ni tillhör Fossili, som alla mina stjärnor. Hjalmar, Märta, voven. Nej! Voven, du kommer i rätan tid för den största magin av alla. Jag känner mig lite konstig. Ja, jag också. Jag känner mig så stel. Fin föreställning, ja? Nej, vad du gör? Det där inte går i numret. Men jag fixar. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Ingen förstår mitt nummer. Det är så lustigt. Skrattretande. Du ska låta henne vara. Bara spöke. Bara spöke. Inte komma nära mig. Räven,
räv, en annan räv. Räven, riv, en annan räv. Vacker kväll, inte sant, Hjalmar? Bara det inte regnar. Dumma hund. Boga, boga, boga. Vad gör jag inte för kärleken? Yeah.